Det är det som skiljer pro-gamers från andra spelare. Det är det som gör att de är så bra. Det är svårt att sätta fingret på vad det är exakt, men de har bara mycket enheter. Alltså, de gör inte så många misstag som de flesta gör. De blir inte supply-blockade. De har konstant produktion av enheter. Definitivt. SCVs, probes, you name it. Definitivt. Och det är det som liksom gör att de alltid har en större armé. Och speciellt i det där läget där han bara måste defenda. Han har en bättre ekonomin. Och så fort då att gå tillbaka, då helt plötsligt så pum. Precis. Så får han upp allting som precis. Han behöver. Precis. Nu ska vi se här. Det är alltså Lost Temple som är den tredje kartan. Det kan vara den avgörande kartan. Det får vi se. I vilket fall som helst, det är crossposs. Dovaq börjar i botten och Tursign På toppen. Och jag vet inte riktigt vad vi kan förvänta oss. Vi har fortfarande inte sett de här Dark Templarsna som jag pratat om så mycket. Återigen. Du har lovat mig Dark Templars. Jag har lovat Dark Templar. Jag måste stå vid mitt ord. Men jag tror alltså att Dovaq kan ha gjort ett misstag när han spelat Dark Templar så pass mycket tidigare mot Tursign. Hade han kunnat haft det här överraskningsmomentet med sig. Men det kanske han har nu. Nu har han Tursign sett två gånger i rad. Nej, det kommer inga Dark Templars. Nej. Du kanske inte behöver det. Nej. Och då får ju Dovaq, det är självklart en stor risk att göra det. Men Exakt. Det kan ju löna sig i slutändan. Ja, alltså, det har ju funkat. Jag menar, ska vi prata om Dark Templars och Dovaq så slog han ju faktiskt ut Cytoplasm i den förra matchen. Och Cytoplasm tog ju Morrow förra veckan. Precis. Här på IOL. Precis. Bra spelare och han förlorade mot Dovaq nu i matchen innan. Mm. Precis, och Dovaq spelade faktiskt Dark Templars, så jag vet inte. Jag vet bara att Dovaq älskar Dark Templars. Ja. Det är allt jag kan säga och jag är förvånad, men samtidigt inte. Jag menar, det är förståeligt. Han vill inte spela Dark Templars eftersom man vet att han vill spela Dark Ja, och det är ju det som är problemet för Dovaq just nu. Thorsen känner honom för bra. Precis. Och jag menar, när du kommer till en viss nivå, då vet ju alla vad alla gillar att gå. Precis, och det är också en sån här sak som att Dovaq, han har inte spelat lika länge som Tursign. Det är bara faktum. Tursign har spelat sen betan. Han har mer tricks, mer SC-rockarmen. Han kan plocka fram mer olika taktiker, vara mer varierad. Just för att han har mer erfarenhet. Och det är det som avgör just nu. Ja. Dovaq liksom, han vet inte vad han ska förvänta sig riktigt av Tursign. Vi har ju sett två helt olika taktiker från Tursign på en rad nu. Nu ser vi dock att han väljer att göra precis som första gången, skaffa den där tidiga techlabben. Jag skulle inte bli förvånad om vi ser en väldigt tidig stim också. Ja. Ja, alltså, det känns som att oavsett vilket så är det faktiskt ganska säkert på den här, just med den här, när det är så långt ifrån. Är det någonting, är det någon karta som man vill ta det säkra för det osäkra och fixa makron, så är det väl kanske på den här kartan med de här posten. Just, och med tanke på att den här choken som man brukar kalla det då är väldigt, väldigt smal. Och den är väldigt lätt att defenda. Du kan ha 2-3 bunkers och så har du hela täckt helt enkelt. Precis. Nu ser vi faktiskt, det kommer nog upp expansion här från Tursign och det är faktiskt en kopia på den förra, på taktiken vi såg i den första kartan. Jag undrar faktiskt huruvida Dovaq kommer att reagera på samma sätt eller om man kommer göra något helt annat Dark Templars. Vi får se, men det är faktiskt Robotics Facility som är på väg nu. Så det är en extremt tidig Robotics Facility. Mm. Det är inte ens två gateways, det är en gateway. Och vad jag vill säga här är att den här, det som är bäst mot det Thorsen gör just nu, det är just snabba Colossus. Ja. Har du snabba Colossus, snabb range, så kommer du kunna stå bak och då blir den här cliffen riktigt, riktigt irriterande. Exakt. Ja, men precis. Vi får väl se om Dovaq väljer att gå de här snabba Colossus. Han lägger till ytterligare två gateways nu till sin samling. Han är uppe i tre gateways och nu får vi se här. Jag vet inte om han kommer gå, om han kommer välja att gå en Observer först. Eller om han går, ja, det är en Observer som är på väg ut. Det är väl ganska smart, antar jag. Det är ett bra val. Jag menar, då får du liksom veta vad din motståndare håller på med, för att så här tidigt har inte de flesta någon detection. Exakt, det är en Reaper ute på kartan för Tursign. Jag tror att Tursign känner att han spelar lite grann in the dark, så att säga. Mm. Han har inte riktigt koll på läget. Reaper, perfekt scoutingenhet. Och han kommer få all den intel han vill ha. Han vet om att det är robotiskt faktiskt. Jag tror återigen, han är orolig för någon form av Templar-tech, men nej. Det är faktiskt Colossus och Immortals på vägen. Men det här är faktiskt bra av Dovaq. Kan han få den här Reapern innan han ser... Ah, fick inte Reapern. Men dock så vet faktiskt inte Tursign om den här Robotics Facilityn än. Och han kommer nog få reda på det snarast. Men
Ja, han får också reda på en viktig detalj här, fast att det inte finns en expansion, och det är ju alltid bra att veta. Och då tycker jag, då tror jag att han är lite orolig, för han såg faktiskt bara 3 stycken warpgates. Exakt, vi ser ju här hur han reagerar. På en gång sätter han upp en missad turn. Han är så rädd. Jag lovar alltså, han är så rädd för Dark Templars. Det är jätte, alltså har du ingen detection och du kommer en Dark Templar, då är det nästan över. Visst, Terrans har ju scannen, och jag menar, men du har en scan. Precis. Men han har, och det tar ett bra tag innan du kan få använda den till. Precis. Och det här är faktiskt en ganska intressant timing från Dark här. Och jag vet faktiskt inte hur vi ska gå vidare med det här faktiskt. Ja, det är många bunkers. Det är 3 bunkers ute nu för... Den här bunker placement gillar jag verkligen. Ja, det är intressant. Bunkerplaceringen. Men... för att den... jag tror att den kan skjuta med Marauders hela vägen hit om man har vision faktiskt. Ja, det är förmodligen. Och... jag vet inte hur Domaku vill göra just nu. Jag menar, vill han gå all in? Han har fortfarande en Immortal på väg ut, så han kanske vill vänta på den ytterligare. Men Jag vill säga att det här ser ut ungefär som förra gången, bara att det här är det jag tycker är bättre för Protoss. Du skaffar Immortals, och Immortals gör så mycket damage på bunkers. Och nu ser vi att den går ner, dock så blir den första Immortal target fire, och den kommer att gå ner relativt fort. Den första bunkern är redan nere, och du ser hur mycket damage den där Immortalsen gör. Men kan man få ner Immortalsen, så kommer det inte vara så mycket som stoppar Thorsen för att pusha tillbaka. Och vi ser att redan nu måste Doak gå tillbaka med sina Starkers och Zealots. Och båda Immortalsen är nere. Ja, nej, men precis. Det var ju faktiskt en vind där för Thorsen. Och då kan ju fortsätta att producera Immortals, och det kommer nog förmodligen vilja hålla den här pushen så länge han bara kan. Det är ingen expansion uppe, så han går verkligen kraftigt all in just nu. Och... ja, vad ska man säga? Det är fördelaktigt för Thorsen där också, att han har mer enhet. Jag förstår inte varför han sätter Immortalsen längst fram. Du vill ju ha dina Zealots längst fram. Och jag menar, om skölden går ner så är det inte mycket kvar för att skydda den. Nej, precis. Vi ser att då försöker nosa sig fram och se vad som händer. Vi ser även att Thorsen faktiskt har täckt att hända till Siege Tech. Ja, men precis. Har han Siege Tech? Det har han faktiskt. Det var inte det. Ja, men det kommer göra det ytterligare, ännu mer svårare att försöka inta den här basen för Dovak. Det känns som att när Dovak ser den här siege tanken, så kommer han att inse att det är nog dags att backa hem. Det är nog dags att köra upp den här expansionen ändå. Den är kanske för sen, vad tror du? Jag tror definitivt att den är för sen. Thorsen har fått mina så mycket. Dotson var tvungen att dra några SCVs. Vi ser att de här 2 Immortalsen tar ner bunken. Inte så stor loss för Thorsen. Han har 2 stycken tanks ute nu som han har siegeat. Och det är vad som krävs. Alltså de här 2 Immortalsen kan inte göra så mycket heller. Nej. Vi ser att han har lagt sina units till vänster här. Han minar från sin exp. Och ja, det enda då kan göra är ju expa just nu. Precis. Jag hade till och med rekommenderat att han tar ner de här stenarna och expa till gulden. Bara för att liksom kunna få övertaget. Men det är också riskabelt. Men precis, jag menar, det känns just nu så väntar ju faktiskt bara Thorsen på att han ska få kanske ytterligare. Jag skulle säga ytterligare 2 minuter och sen han går han ut på kartan. Jag tror ungefär det är den timingen vi kan förvänta oss här. Och det kommer vara precis innan Doak får upp sin expansion, innan han får upp sin produktion. Och jag vet inte om... då kommer kunna hålla en sån push i framtiden. Men vi ser här, först kommer Robotic Bane, och det kommer betyda Colossus. Men frågan är, kommer han hinna få upp Bane och till många Colossus? Och det är det här jag snackar om. Colossus är så bra, men vi ser honom ta ner de här Destructible Rocksen. Vi ser honom expa och täcka samtidigt. Ja. Mot en person som har mer ekonomi. Och det är det som de flesta gör mycket fel. De försöker liksom, vad kan jag göra för att komma vidare? Okej, jag vet att om jag fixar en bättre ekonomi så är det bättre. Och om jag täckar. Det är de 2 grejerna som jag måste komma förbi för att vinna den här matchen. Ja. Men du kan inte göra båda saker samtidigt, för då händer det här. Du får en push emot dig när du inte är beredd. Precis. Ja, jag vet. Fördelen just nu är väl att Dovak faktiskt är medveten om att Thorsen är intresserad av att gå ut på kartan. Ja. Och ja, Dovak, jag tänker inte släppa det så lätt faktiskt. Han håller positionen här vid Selnaga Tower. Och jag vet inte, det riskiga med att spela just som Thorsen just nu, gör han så att han går ut och unseachar sina tanks och är på väg ut, och kan han bli gå rakt in i en fälla, eller vad vet jag. Vi ser även en annan till command center från Thorsen just nu. Den andra expan är på väg upp, förmodligen till guldet eller jag vet inte, vad tror du om det? Jag skulle gissa på att han faktiskt gör till guldet. Han vet att den här expansionen är väldigt, väldigt riskabel. Den här är inte så. Du skaffar några turrets och sen så skaffar du Planetary Fortress. Då är den helt säker. Ja. Vi ser även att Thorsen än en gång kommer att ladda upp
8 stycken marines i medivacen och kommer att försöka... Men det här är intressant just nu, för han kommer gå rakt in i fällan som... Alltså.